Nu ska vi titta på lite vågfunktioner. Eller lite funktioner och se vilka är vågfunktioner. Och det gör vi genom att se vilka av dem som uppfyller den linjära vågekvationen. Det går alltid att gå tillbaka. Man vet att om man har en funktion och vill veta om det är en vågekvation, så ska det också uppfylla vågekvationen. Den ges av andra derivatan av funktionen med avseende på tid. Det är lika med vågens hastighet i kvadrat. Multiplicerat med andra derivatan av funktionen med avseende på rummet. Har man en funktion och vill veta om det är en vågfunktion, så går det alltid att derivera den två gånger och stoppa in och se. Uppfyller funktionen de här kriterierna? Om det är fallet, så ja, då är det en våg. Går det inte, uppfyller den inte de kriterierna, kan inte stoppa in det här, så är det inte en våg. Här är flera olika funktioner. Jag ska gå igenom den första funktionen med er. A-uppgiften har vi en vågfunktion. Eller rättare sagt, vi ska se om det är en vågfunktion. Vi har en funktion. Y och T. Det är en exponentialfunktion. Vi har minus A kvadrat Y. Minus B kvadrat. T kvadrat. Förlåt, det ska vara Y kvadrat också. Plus 2AB. T. Nu ska vi titta på den här och se. Vi får skriva om den lite så att den blir lättare. Vi känner igen det här. Har vi y kvadrat, har vi t kvadrat. Och vi har, det ser ut som en, jag skulle gå och skriva det på ett enklare sätt. Vi kanske känner igen den mer om vi skriver den så här istället. Vi tar ut minustecknet. Vi har en exponentialfunktion uppe minus a kvadrat. Y kvadrat för ett minustecken här, minus 2ab ty plus b kvadrat t kvadrat. Den här funktionen ser vi, det är inget annat än kvadraten av en, den här funktionen här inuti är kvadraten av ett polynom. Så vi har ett exponentialfunktion minus a y minus b t i kvadrat. Och om ni nu tar den här funktionen och deriverar, så kan ni visa att det här går att stoppa in. Jag kommer inte göra alla stegen, utan bara visa lite tips så ni kommer igång. Andra derivatan avseende på tid blir i det här fallet lika med b kvadrat genom a kvadrat multiplicerat med andra derivatan med avseende på rummet som vi kallar y här. Det vill säga det går. Det här är en vågfunktion av hastigheten i kvadrat. Det här uppfyller vågfunktionen och svaret är då ja. Det här är en våg. På samma sätt gör ni med alla funktioner ni vill testa. Se, uppfyller de här kraven i så fall så ja, då är det en våg.